Välkomna till Värnamo kyrka den här regniga, mörka tisdagskvällen. Det är gott att se att ni har vågat er ut i alla fall. Jag hoppas att det inte ska, eller tror inte heller att det ska vara förgäves, utan vi ska fördjupa oss i Galaterbrevets första kapitel och i bästa fall hinna göra färdigt det. Men vi börjar med att be. Herre, vi tackar dig för att du har uppenbarat dig själv genom ditt ord. Tack för att du kommer till oss genom evangelium. Tack för att du kommer till oss idag genom evangelium. Du som är densamme igår, idag och i evighet. Herre, ber att din heliga ande ska vara tillgänglig för oss. Att din heliga ande ska öppna våra hjärtan och sinnen. Så att vi kan se och förstå mer utav vem du är. Lära känna dig allt bättre. Herre, låt oss få del utav ditt evangelium den här kvällen. Låt den här timmen få vara en del i vårat liv. En del av det som du gör i våra liv och som du gör ibland oss. Herre, vi tackar dig för att du har lovat att vara mitt ibland oss. Vi förlitar oss på att du är mitt ibland oss. Herre, var huvudpersonen ikväll. Amen. Amen. Galaterbrevet kapitel 1. Vi har inte kommit så långt, det har gått sakta framåt, men jag som hade tänkt oss att vi skulle hinna med hela Galaterbrevet på 15-16 timmar. Jag började tvivla faktiskt när jag satt med det här i eftermiddag, men vi ska försöka ta ett rejält pass idag. Och då vill vi bara knyta an till det som vi talade om förra gången. Förra gången så talade vi om verserna 10, 11 och 12 som en övergång till det som sedan kommer. Det som sedan kommer är ju när Paulus berättar om hur han har fått ta emot evangeliet via en uppenbarelse direkt från Jesus Kristus själv. Och det är ju någonting som är väldigt viktigt för honom. Ni kan se där i vers 11, jag har fortfarande folkbibeln, där står det om det evangelium som jag har predikat, att det inte kommer från människor. Det kommer inte från människor. Och det är liksom tre steg här som är viktiga att ha klart för. Så det första är det att Paulus har tagit emot det. Det är alltså inte så att han själv tolkar den judiska tron på ett sätt som skiljer sig från judaisterna eller från apostlarna eller från någon annan. Utan han talar bara om det som man själv har tagit emot. Och det är viktigt. Det är klart, vi som lever i en postmodern tid, vi kan säga att varje människa har sin tolkning och varje bibelläsare läser på sitt sätt, och det är naturligtvis riktigt. Men desto mer angeläget då för Paulus att verkligen säga att han har inte hittat på det här, utan han mötte den uppståndne på vägen till Damaskus. Den uppståndne talade till honom, och det Paulus nu förkunnar och för vidare, det är det som han själv har tagit emot. Och det andra då som är viktigt att ha klart för sig, det ligger liksom i sakens natur, jag har redan sagt det, men det är att detta kommer ifrån Gud. För det är Paulus anspråk. Att här är det Gud själv som uppenbarar sig, som visar sig själv, inte genom lagen utan genom evangeliet. Vi läste om det i Romarbrevet 1, 16 och 17. Att Guds rättfärdighet, ja Gud själv, visar sig i det evangelium som han förkunnar. Och jag skäms inte för detta evangelium, säger han i samma versar. Och det tredje som också är sagt då, i det som jag redan har sagt, är att det är en uppenbarelse. Därför att uppenbarelse, det heter på grekiska apokalypso. Ni kanske känner igen ordet apokalyps. Och apokalypso i den profana grekiskan, så kunde det ordet användas om när man avtäckte en staty till exempel. Då hade människorna sett hur någon hade arbetat eller forslat en staty till torget. Och den här statyn där var då täckt med ett täckelse. Och så väntar man på den stora dagen när det här skulle invigas eller när den skulle avtäckas. Och då var människor samlade och ingen visste hur det såg ut. Och så apokalypso. Så ryckte man under det och så uppenbarades det som alla längtade efter att se. Kommer man i den bibliska miljön, jag tänker då framförallt på den gammaltestamentliga miljön, så är
apokalypsen någonting som är väldigt centralt. Där är apokalypsen någonting som hänger ihop med den yttersta tiden. Den yttersta tiden, eskatologin, läran om det yttersta tingen, då ska det avslöjas hur den Gud är. Då ska det visa sig, då ska det uppenbaras hur den Gud är. Det finns så mycket i den här tiden som fördunklar vår förståelse av Gud. Vi kan inte med vårt förstånd begripa hur den Gud är. Vi kan ta emot en del, vi kan förstå en del, vi kan tänka, vi kan resonera, samtala om Gud. Men ingen av oss förstår hur den Gud är till längden, höjden, bredden och djupet. Men vid den yttersta tiden, då ska det avslöjas vem Gud är. Apokalypso. Och det Paulus är mån om, det är att visa att det har avslöjats för honom vem Gud är. Han har förstått någonting av Gud som han aldrig i sin vildaste fantasi kunde ha förstått tidigare. Och det uppenbarades för honom genom Jesus Kristus. När han lärde känna Jesus Kristus, hävdar han, då lärde han känna Gud. Så evangeliet är inte en människolära, inte en variant på den judiska tron, utan det är ett avslöjande, en uppenbarelse som inte bara kommer från Gud, utan som visar också vem Gud är, hur den Gud är. Det här ordet apokalyps, det är alltså ett ganska vanligt ord just hos Paulus. Och det innebär då att det finns gudomliga auktoritet i uppenbarelsen, och det är en ny tidsålder som bryter in, den himmelska tidsåldern. Guds riket kommer till oss. Och det här talar han om på ganska många ställen. Vi ska ta något exempel här. Ja, det första kapitlet då i vers 12. Där ser ni att det står 12b, det är alltså den andra halvan av den 12:e versen. Där skriver Paulus: jag har tagit emot det genom en uppenbarelse från Jesus Kristus. Genom att Jesus Kristus har avslöjat detta för mig. Du har det också i den 16:e versen. Där talar han om att Gud beslöt att uppenbara sin son i mig, står det faktiskt i folkbibeln. Står nog för mig i Bibel 2000. Så det ska vi återkomma till och kommentera varför det står olika där. Jag tänker också på vad som står i det tredje kapitlet. Där säger han, ja, den versen har jag nog bara tagit med för att visa vad själva uppenbarelsen är. Där används inte ordet uppenbarelse, men det står så här i Galaterbrevet 3:25. Sedan tron har kommit, alltså tron på Jesus Kristus. Sen tron på Jesus Kristus har kommit, står vi inte längre under någon övervakare. Vi lever inte längre under lagen. Det är detta som är uppenbarelsen. Och det är detta som har avslöjats för Paulus. Och det har framförallt avslöjats att han ska förmedla det här budskapet till hedningarna. Jag hade skrivit upp i Efesierbrevet också. Eftersom det kommer precis efter Galaterbrevet så kan vi väl läsa det med. I Efesierbrevet 3. Där står i vers, ja, vi tar vers 2 då. Ni har ju hört om det uppdrag som Gud i sin nåd gav mig med tanke på er. Hur jag genom en uppenbarelse lärde känna hemligheten, så som jag redan i korthet har skrivit. När ni läser detta kan ni förstå vilken insikt jag har i Kristi hemlighet. I tidigare släktled har den inte avslöjats för människor, så som den nu genom anden har uppenbarats för hans heliga apostlar och profeter. Så ni ser, det är ju något enastående. Det som har varit fördolt genom tidsåldrarna, det som inte tidigare har avslöjats för människor, det har uppenbarats för mig, Paulus. Och det är det som jag sätter mitt liv på spel för att det ska vara oförvanskat. De här uppenbarelserna
apokalypserna låter kanske mer dramatiskt än vad det behöver vara. Jo, det är ju dramatiskt i och för sig, va? Men de här uppenbarelserna, de kommer till Paulus på lite olika sätt. Jag har skrivit upp 5 olika sätt och jag bara räknar upp dem utan att vi slår upp allt för mycket bibelversar. Men för det första så tar han emot det genom syner, eller visioner som vi säger nu för tiden. Horama på grekiska är att han får en syn. Och det kan vara en syn i olika grader, så att säga. Det kan vara en öppen syn, alltså att han i vaket tillstånd ser sådant som inte andra ser. Man förmodar att det var så på vägen till Damaskus. Att han där, i den första berättelsen, när han vittnar om sin omvändelse, så står det inte att han ser Jesus, utan det står bara att han hör en röst. Men på något sätt så ligger det i berättelsens natur att han har ett möte med Jesus. Han hör hur den uppståndne talar till honom och kanske ser han honom också. För i det andra och tredje vittnesbördet längre in i apostlarna så står att han såg Jesus. Så det är ett sätt att man tar emot uppenbarelse genom syner. Ett annat sätt är genom drömmar. Inte minst i Matteus evangeliet så talas det ganska så frekvent om drömmar. Josef fick en dröm om att han skulle hålla fast vid Maria. De fick en dröm om att de skulle fly till Egypten. Och i Apostlagärningarna 2:17 så står det att profeten Joel talat om att i ändens tid så ska de gamla männen få drömmar på nytt och så vidare. Så det är någonting som vi, ja, båda de här sätten, alla 5 sätten, är någonting som vi tror fortfarande är verkligheter genom den heliga ande. Sen har vi också, det kanske vi ska slå upp något av de här orden. Det tredje är hänryckning. Om vi tittar i Apostlagärningarna 22. Så talas det där om att uppenbarelser kommer i samband med hänryckning. 22 vers 17. Det är alltså Paulus som ger sitt vittnesbörd. Det här är väl andra gången han ger sitt vittnesbörd. Apostlarna 22:17. När jag senare hade återvänt till Jerusalem och bad i templet kom jag i hänryckning. Och det heter på grekiska ekstai. Och, eller ekstasai. Extas alltså, hänryckning. Och jag såg honom, där står det ju att han såg Jesus. Och hörde honom säga till mig: skynda dig och lämna genast Jerusalem, ty här kommer de inte att ta emot ditt vittnesbörd om mig, och så vidare. Det där med hänryckning finns på andra ställen också. Så, men vi tror, jag tror vi hoppar över och får inte fördjupa oss för mycket i det. När vi ändå har apostlagärningar så slår upp i apostlagärningarna 13 också. Som vi har gått igenom i detalj. För vi har gått igenom i detalj till och med apostlagärningarna 14. Till och med den första missionsresan. Men där, när den första missionsresan börjar, så står det i apostlagärningarna 13, vers 2. När de tjänade Herren och fastade, så sa den helige ande: avskilj åt mig Barnabas och Saulus, och så vidare. Alltså genom profetia, för det får man väl säga att det här handlar om. Den helige ande talar till församlingen. Den helige ande talar till Barnabas och Saulus. Så det är ett fjärde sätt genom vilket uppenbarelser, vägledning, avslöjanden kommer. Så här avslöjas, här får han veta att de ska göra den här första missionsresan. Och om du går vidare till det 16:e kapitlet, då är vi inne på den andra missionsresan. Då kan man läsa i den 6:e versen. Då kommer de ju samma väg som de har kommit första missionsresan. Antiochia i Syrien, Cypern, Perge, Lystra och så vidare. Och så står det att de tog vägen genom Frygien och Galatien, eftersom de av den helige ande hindrades från att predika ordet i Asien. Hur vi ska förstå det där, att han hindrades av den helige ande, det är klart det kunde ha skett genom en dröm. Det kunde ha skett genom ett profetiskt ord.
Det kunde ha skett på något av de här fyra sätten, men jag har skrivit upp att det skedde genom maningar. För det finns några bibelställen ytterligare där det står att den helige ande hindrade, eller den helige ande tillstade inte. Det kan ha mindre betydelse kanske hur det har gått till, om det gick till genom drömmar eller hänryckning eller vad för någonting. Men här finns alltså maningar som jag uppfattade, starka inre känslor hos Paulus som säger att nej, åk inte dit. Utan gör sig eller så istället. Så de här uppenbarelserna som han talar vid upprepade tillfällen om i Galaterbrevet, de kan ha gått till på lite olika sätt. Och då har vi gjort färdigt, menar jag, åtminstone på Galaterbrevet 1 till och med vers 12. Sen kommer då, när han har gjort den här övergången, så kommer då ett ganska långt avsnitt. Faktiskt från vers 1-13. Ni har ju hört hur jag tidigare uppträdde och så vidare. Därifrån, ni har ju hört hur jag tidigare uppträdde, där börjar han sitt vittnesbörd, och det sträcker sig till och med andra kapitlet vers 14. Ni ser, i 2:14 står det, men när jag såg att de inte var på rätt väg och så vidare. Här kommer, då talar han om inför alla. Det visserligen så är det en händelse här, men det hänger ändå ihop med den här uppenbarelsen som Paulus har fått och som han står upp för, så att säga. Och det avsnittet då från 1:13 till 2:14, som bara handlar om Paulus, där han talar om sig själv och där han stryker under och lyfter upp detta att han har fått evangeliet ifrån Gud, det är det längsta avsnittet, kan man säga, i Galaterbrevet. Det upptar en femtedel av hela textmassan. Så 20%, en femtedel av Galaterbrevet, ägnar Paulus åt att lyfta fram det som är så väsentligt, nämligen att evangeliet är ett avslöjande som Gud har gjort. Han har avslöjat ett annat sätt på genom vilket vi kan bli frälsta. Han har visat hur han själv är den som frälsar, väldigt konkret genom Jesus Kristus. Och det är ju det här som är svårigheten för den judiska traditionen. Då uppstår ju massa frågor. Men vad ska vi då med lagen till? Och måste vi läsa Gamla testamentet och så vidare och så vidare. Nu tar vi en sak i taget, och nu är det som sagt det viktigaste att Paulus talar om en ny fas, skulle vi kunna säga. Och då så läser vi från vers 13. Ni har ju hört hur jag tidigare uppträdde som jude, hur jag ytterst våldsamt förföljde Guds församling och försökte utrota den. Och hur jag gick längre i judendom än många jämnåriga i mitt folk. Mer fanatiskt än dem ivrade jag för mina fäders stadgar. Och vi förstår då utav de här verserna att han tillhörde den här lilla klicken utav stränga fariseer, sannolikt av rabbiner Shammais skola, som verkligen var inte bara bokstavstroende utan var, ja, som vi uppfattar när man ser utifrån, inte nitälskande utan snarare hårda och rigida, fundamentalister i ordets dåliga mening. Paulus var en utav dem, mer än många av de andra. De andra här kallas ju i Galaterbrevet för judaister. Det var sådana som ville att hedningarna skulle leva som judar fastän de inte var judar. Och så hade det tydligen varit för Paulus också. Då visade det sig att Paulus i sitt nit för vad han menade den rena judiska tron hade förföljt och till och med försökt utrota, som man säger här, Guds församling. Guds ekklesia. Och Guds ekklesia i den gammaltestamentliga miljön, det var ju hela det utvalda folket. De var ju Guds kahal, heter det på hebreiska.
Sen när gamla testamentet översattes, då översatte man ordet kahal med ekklesia. Då blev det Guds ekklesia, Guds församling. Men hela folket enligt profeterna hade ju varit avfälligt på många sätt. Och därför så talas det emellanåt om den heliga resten. Om den innersta kärnan bland det judiska folket. Och då menar man att den var så att säga Guds ekklesia. De sant troende. De som utövade det som Paulus utövade. Som var nitälskande. Och Paulus var en sån. Och han ivrade som en sådan. Bara för att upptäcka att det var just den heliga resten som han förföljde och försökte utrota. Han såg så att säga av den gren som han själv sitter på. Och när han upptäcker det så blir han ju förfärad, det är ju milt uttryckt. Han blir slagen till marken. Och Gud uppenbarar helt nya dimensioner för honom genom de här uppenbarelserna. Och det här var nu inte så att det här var en händelse som hände så där av någon anledning utav mer eller mindre slumpartat, utan titta nu i vers 15. Paulus menar att det här var förutbestämt från begynnelsen att det skulle gå till på det här sättet. Vers 15. Men han som utvalde mig redan i moderlivet. Jag måste stanna där, därför att det här utvalde, det ordet heter på hebreiska parosh. Och man tror att parosh är det ord som ligger bakom, eller farosh som ligger bakom fariseerna. Fariseerna var alltså den utvalda skaran, den heliga resten. Och de var utvalda ifrån begynnelsen. Och Paulus som själv var en farisee kunde alltså på sant judiskt sätt tala om sig själv som en farisee redan i moderlivet. Men nu i en annan bemärkelse, nämligen som bara som den utvalde. Han som utvalde mig redan i moderlivet och som kallade mig genom sin nåd beslöt att uppenbara sin son i mig för att jag skulle predika evangelium om honom bland hedningarna. Jag tror vi ska göra som så att vi slår upp i Jesaja 49. För när det står här att Paulus säger om sig själv att han var utvald redan i moderlivet, då knyter han an till profettraditionen. För Jeremia, kan man se i första kapitlet, var utvald redan i moderlivet. Jesaja var utvald redan i moderlivet. Och vi nöjer oss med att läsa Jesaja, tror jag. Jesaja 49. Jesaja 49 handlar ju inte om Paulus, om man ser till den ursprungliga betydelsen. Men Paulus identifierar sig med de här texterna. Han identifierar sig inte bara som en av profeterna, utan han identifierar sig med självaste Messias. Jesus, Messias, uppenbaras i honom. Jag ska komma tillbaka till det. Men där i Jesaja 49 står det från vers 1. Hör på mig, ni kustländer. Lyssna, ni folk som bor i fjärran. Herren kallade mig när jag ännu var i moderlivet. Han nämnde mitt namn medan jag låg i min mors sköte. Han gjorde min mun lik ett skarpt svärd, och så vidare. Här har du profetens kallelse. Det är det här som Paulus nu talar om. Jag är en av dem, säger Paulus. Johannes Döparen förresten var ju också en sån. Så Paulus är bara insatt i en tradition. Och frågan är om inte jag skulle vilja ta det så långt. Så att jag vill påstå att det här gäller alla oss kristna. Att vi är, ingen av oss har kommit till av en slump. Utan Gud har en tanke, en vilja med var en av oss. Redan ifrån moderlivet. Redan ifrån moderlivet så kan vi så att säga komma in i Guds vilja. Eller börja upptäcka Guds vilja med just våra unika liv. Så det är inte något överandligt som han talar om. Men om du läser vidare här i det 49 kapitlet. Kommer till vers 6.
och slutet, eller mitten, andra halvan på vers 6, Jesaja 49:6, så fortsätter Herren att tala till den här tjänaren: jag ska sätta dig till ett ljus för hedna folken. Och så vidare. Det är ju precis de orden som Herren Jesus säger till Saulus när han är på väg till Damaskus. Och den uppståndne möter honom och talar till honom. Så säger han att jag ska sätta dig till ett ljus för hedna folken. Jag ska sända dig till hedna folken med evangelium. Nu kan man ju säga att de här profetiska texterna, de handlade ju om Jesus. Det var ju Jesus som är världens ljus. Det är ju han som ska föra ut det här budskapet. Ja, men han gör det genom sina tjänare och han gör det genom sin kropp som är Guds ekklesia. Det är vi som är hans församling och det är genom oss och genom vårt sätt att vara, tala, handla som Gud uppenbarar sig för världen. Och därför så är det så viktigt, nu kan vi inte ge oss in på det kanske, men det är så viktigt alltså att den kristna gemenskapen verkligen kommer att utgöra ett himmelskt alternativ. Inte minst i en tid som våran. Därför att det är bara så som det kan bli uppenbart vem Jesus är och hurdana de är som lever tillsammans med Jesus. Den här kristna gemenskapen är så viktig. Och jag är ganska övertygad om att varje gång som du läser någonting om väckelse, det må vara i vår historia eller det må vara från andra delar av världen, för det pågår ju enorma väckelser just nu, så är det just detta att människor som står utanför, de kan peka på de kristna och säga: se, de har någonting som vi inte har, men som vi vill ha. Se hur de älskar varandra. Är inte detta en del av paradiset på jorden, säg? Så det här är kännetecknet. Och det var ju också det som vi läste när vi gick igenom apostlagärningarna, inte minst andra kapitlet, slutet på andra kapitlet. De här kännetecknen på den första kristna gemenskapen. Den som var fylld med pingstdagens ande och som delade allt med varandra. Så det är inte så märkligt, menar jag, att detta med att vara ett ljus för hedna folken, det stannar inte vid Guds messias utan det fortsätter i hans kropp och i hans tjänare på ett särskilt sätt. Gå tillbaka nu till Galaterbrevet 1:16. Så står det alltså i Bibel 2000 att Gud uppenbarade sin son för mig för att jag skulle predika evangelium om honom bland hedningarna. Ja, Gud uppenbarade sin son Jesus Kristus för Paulus på vägen till Damaskus. Men det här ordet kan också översättas med i. Och då blir det en betydelseförskjutning som jag tycker är angenäm. Därför att här handlar det inte bara om att Jesus uppenbarat sig för Paulus. Utan det är också så att Jesus uppenbarar sig för hedningarna genom Paulus. Att Jesus livet är så starkt i Paulus och i hans arbetslag i den första kristna församlingen så att det blir en uppenbarelse i honom eller ibland dem som gör att deras gemenskap återspeglar Herren Jesus Kristus själv. Och det tror jag är meningen här. Jag tror att det ska läsas som så att Gud uppenbarade sin son i Paulus för att förmedla evangelium vidare bland hedningarna. Om du tittar på vad som står i Galaterbrevet 2:20 eller 2:19-20, det är en sån där älsklingsvers som ni kan utantill. Där skriver ju Paulus i slutet på vers 19 då: jag är korsfäst med Kristus. Nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv som jag nu lever i min kropp, det lever jag i tron på Guds son. Och det är detta tron på Guds son som blir synlig i Paulus liv och leverne. Det är ju uppenbart när man läser 2:20 och jag tror att man kan förstå 1:16 på samma sätt.
Titta också i första Thessalonikerbrevet. Jag undrar om inte vi läste det förra tisdagen, men vi tittar på den versen igen. Första Thessalonikerbrevet 1:5. Då talar Paulus där, eller skriver Paulus till de kristna i Thessaloniki, och så påminner han dem om hur det var. Han säger: vårt evangelium kom till er inte bara i ord utan i kraft och den helige ande och gav full visshet. Så långt kan man ju tänka sig att det har skett tecken och under. Men så fortsätter han: ni vet ju hur vi uppträdde bland er. Alltså, ni såg ju våran livsstil. Ni såg hur ödmjuka vi var. Vi såg hur vi tänkte på ert bästa. Ni såg hur vi, när vi var tillsammans, ärade och lovsjöng Herren Jesus Kristus. Ni såg ju allt det där. Ni såg hur vi uppträdde. Ni såg hur vi levde. Och ni såg vad vi gjorde för er. Alltså, ungefär samma sak som vi talade om när vi talade om det här med subjektiv och objektiv genitiv. Evangeliet är alltså inte bara en berättelse om Jesus, utan det är en berättelse från Jesus. Förkunnelsen är inte en förkunnelse om Jesus, utan ett förmedlande utav uppenbarelsen utav Guds rikets liv till människor runt omkring oss. Det här är en huvudtanke, menar jag, hos Paulus. Inte bara i Galaterbrevet, utan överhuvudtaget. En huvudtanke som vi kanske behöver påminna oss om lite till mans, och som vi behöver betänka. För vi behöver ju få se det här livet i gemenskapen. Inte bara genom enskilda personers höga bekännelse. Utan ska det bli trovärdigt, så måste vi ju leva som man lär. Det är den stora utmaningen för vår tid. Martin Luther säger så här, apropå det där med att uppenbara sin son i mig. Citat alltså ifrån Stora Galaterbrevskommentaren. Gud vill uppenbara sonen, och så kommer citatet: först genom det yttre ordet, sedan i hjärtat genom anden. Så han har också med det som två steg. Liksom. Först får vi höra och se Jesus genom det yttre ordet. Men sedan så kommer det också som en hjärtats uppenbarelse. Det kommer i mig. Okej, tillbaka då till den 16:e versen. Då när Gud har uppenbarat sin son i Paulus, så finns det alltså ett syfte med det. Nämligen att han skulle predika evangelium om honom bland hedningarna. Och så står det: jag brydde mig då inte om att genast fråga människor till råds. Och det var ju det här som han hade som en invändning emot sig. Om det hade varit som så att någon mer eller mindre okänd förkunnare uppträdde vid den här tiden och började predika på det ena eller andra stället, så hörde det till praxis att den personen kunde ha ett rekommendationsbrev. Han kunde alltså ha ett skriftligt stöd från dem som hade sänt ut honom. Man skulle kunna tänka sig att Paulus, nu när han är kritiserad och ifrågasatt, skulle kunna visa upp ett sånt där rekommendationsbrev, till exempel från apostlarna i Jerusalem. Men han säger istället så här: det här var så tydligt för mig, så jag brydde mig inte om att rådfråga någon människa. Jag behövde inte rådfråga någon människa. Det fanns inget att rådfråga någon människa om. Jag har fått det här från Jesus. Så att ni ser att han ställer verkligen allting på sin spets. Det hade inte, så att säga, tillfört någonting om man hade haft ett rekommendationsbrev. Sen så står det också, och det här är då en huvudpoäng i den här versen.
Ja, nu hoppar jag egentligen, så skulle jag ha backat där lite grann, för det är de där orden att predika evangelium om honom bland hedningarna. Alltså han var så klar över att han skulle predika evangelium, nåd utöver nåd, för hedningarna. Han var så klar över det här, men ser man till den judiska traditionen så borde han inte ha varit så klar över det. Därför den judiska traditionen var ju inte att man skulle gå ut och predika bland hedningarna. Visserligen var det en eller annan sån text. Men man tänkte sig ju, som vi sa också när vi gick igenom apostlärningarna, att först skulle alla i Israel bli frälsta. Och sen då när Guds riket uppenbarades eller förverkligades här på jorden och hela Israel var frälst, då skulle man kunna tänka sig att det gick ut till hedningarna. Men den tiden hade ju inte kommit. Så därför hade man inte planerat någon mission, som vi såg i apostlärningarnas första kapitel. Och så kunde inte heller Paulus säga att det var någon självklarhet. Utan han måste, och det var det här striden gällde, han måste kunna visa för sina kritiker, för judarna i den gamla traditionen, att någonting nytt har inträffat. Och då visar han det genom att säga att han har fått en uppenbarelse från Gud. Men han visade också på annat sätt. Vi går tillbaka till, vi ska läsa nu första Mosebok 12:3. Som är ett nyckelord i sammanhanget. Första Mosebok 12:3. Som ju är början på det judiska folkets historia. Nämligen löftena till Abraham. De ges ju innan det judiska folket ens existerar. Och då säger Herren till Abraham: jag ska göra dig till ett stort folk, i vers 2. Och sen står det i slutet på vers 3: i dig ska alla släkter, eller genom dig ska alla släkter, alla folk på jorden bli välsignade. Så det här är två faser. Den första fasen var man väl införstådd med, att det judiska folket skulle bli ett stort folk och att de hade vissa kännetecken, att de levde under Guds lag och hade kontakt med Gud genom lagen. Så långt var det inga problem. Men sen det andra: genom dig ska alla folk, alla släkter och folk på jorden bli välsignade. Alltså hedna missionen finns där som ett embryo redan från början. Det var det Paulus menade, att nu har det avslöjats. Inte bara att den här fasen kommer, utan också vad som ska förmedlas, nämligen evangeliet om Jesus Kristus. Så här är någonting, en helt ny fas. Gå till Jesaja 42 igen. Eller så inte 42, vi tar 49. Vi läste ju det nyss. 49, där läste vi, och det var ju det här som Paulus identifierade sig med. Där läste vi, och det var det han fick höra när han var på väg till Damaskus. Han fick höra orden i Jesaja 49:6: jag ska sätta dig till ett ljus för hedna folken. Här har nu den här tidpunkten kommit. Titta också hur Jesaja-boken slutar. För här finns ganska många versar i de här kapitlen från 49 här, eller 42 igen, från 40 redan, och så Jesaja-boken ut. Det är 66 kapitel. Titta i det sista kapitlet i Jesaja. Jesaja 66. Ganska många versar som handlar om den här yttersta tiden och om den här nya fasen. Och då så står det i, då slutar Jesaja boken med följande ord. Vers 18. Den tid kommer då jag ska samla alla hedna folk och tungomål, och de ska komma och se min härlighet. Jag ska sätta ett tecken ibland dem. Det här härligheten, det här tecknet, är ju Jesus Kristus. Några av dem som blir räddade ska jag sända som budbärare till hedna folken. Så här är ju tydlig hedna mission. Till Tarsis, till Pull och Ludd, bågskyttefolken, till Tubal och Javan, till kustländerna i fjärran som inte har hört talas om mig eller sett min härlighet.
De ska förkunna min härlighet bland hedna folken. De ska som en offergåva åt Herren föra alla era bröder ut från alla hedna folk. Ja, vi behöver kanske inte läsa vidare längre än så. När Paulus förstår att den tiden har kommit. Alltså, ni kan ju tänka, jag tycker den är härlig den där bilden när man avslöjar en sån här staty. Plötsligt så tas täckelset bort ifrån Paulus. När han ser det här och uppfylls med det här, då säger han, då behöver jag inte rådfråga någon människa. Utan nu lägger vi i en ny växel. Och nu så har den här nya fasen börjat. Och han kan alltså säga att han själv är utvald eller uttagen, inte bara från sin moders liv utan ifrån den här heliga resten som han tjänade så nitiskt. Han är uttagen som en förstlingsfrukt. Han har fått den här uppenbarelsen och han själv är en ren gåva som ges till alla hedna folken. Så tänker han om sig själv. Och han behöver inte rådfråga någon människa om det. Utan han ger sitt liv för hedna folken. Men när han ger sitt liv för hedna folken, då ger han det han har tagit emot. Han kan alltså inte diskutera det här med de andra rabbinerna som om det vore en människolära eller olika tolkningar. Utan han kommer med någonting helt nytt. Det som sedan blir hans stora utmaning, inte minst när vi kommer till Romarbrevet, men även här i Galaterbrevet, det är att visa att det, samtidigt som det är någonting nytt, så är det ju fullbordandet av det gamla. Så att det är inte så att det är något nytt till sitt väsen. Eller att det skulle vara att Gud har ångrat allt det gamla och nu gör någonting annat. Utan det är ju fullbordandet. Och när fullbordandet kommer, då börjar en ny fas. Och det här skulle ju, tycker jag i alla fall, att alla judarna skulle kunna köpa det här. Det är bara det att de förknippar det här skeendet med de yttersta dagarna. Alltså när det blir nya himlar och ny jord. Så slutar ju Jesaja 66 också. Så de tänker sig att det ska ske när Jesus kommer tillbaka och det blir nya himlar och ny jord. Men det Paulus menar är att det här äger rum redan här och nu. Det är ett föregripande utav ändens tid. Ändens tid har börjat här och nu. Och vi alla, vi tror ju så också. Att vi har tagit emot föregripet. Det saliga livet har vi fått del av redan här och nu. Och här och nu i tiden kan vi som gemenskap återspegla detta saliga liv. Tacksägelse till Gud. Vi älskar varandra. Vi sjunger lovsånger. Allt är möjligt därför att för Gud är allting möjligt. Det är ju vårat liv. Om det sen är någon som tycker att det inte fungerar så i sin församling så är det bara att beklaga. Men det kanske kan ändra sig. Några problemet här nu då med Paulus undervisning med den här nya fasen. Det är att det här var tydligen alldeles för radikalt för judaisterna. De ville reducera hans uppenbarelser till en variant utav den judiska tron. Men det var också så, det är väl det är ett större problem. Det var ju också så att det är ju en annan ande i det här än vad det var i det gamla. Jag hoppas jag inte säger för mycket nu eller blir missförstådd. Men jag menar att den himmelska andan har ju kommit till oss genom Jesus Kristus. Vi har ju fått del av ett annorlunda liv, ett väsenskilt liv jämfört med det liv som man lever normalt sett eller som man föds med i den här världen. Vi har ju fått del av himlen som ett förskott. Och det kunde ju inte judaisterna riktigt begripa. Och sen så säger Paulus också så här, och då inte minst då i 3:25 som vi läste förut. Han säger att hans uppenbarelser, hans förkunnelse, den riktar sig till judar, nämligen till de judar som vill bli vuxna. Som vill komma ut ifrån att vara satt under övervakare, satt under lagen, till att leva under mästaren Jesus Kristus, friheten i Kristus.
Det är de judarna som kan ta emot det här. Plus hedningarna som inte har någon lag. De kan få det här som nåd utöver nåd. De har inte den här kampen med det gamla. Vi läser vers 17 och några versar till där då. Jag for alltså inte upp till Jerusalem, till de som var apostlar före mig. Och det här är som sagt var viktigt för honom, eftersom han inte har fått sin uppenbarelse, eller inte ens fått den bekräftad av någon annan, utan han går på det mandat som han har fått genom sina uppenbarelser. Jag får inte upp till de som var apostlar före mig, utan jag begav mig till Arabien och vände sedan tillbaka till Damaskus. Först 3 år senare får jag upp till Jerusalem för att lära känna Kefas, alltså Petrus, och jag stannade hos honom i 15 dagar. Någon annan av apostlarna träffade jag inte, bara Jakobs bror. Det som jag här skriver till er, det skriver jag inför Gud. Jag ljuger inte. Vi kanske ska bara påminna för nytillkomna lyssnare. Om du slår upp i Apostlagärningarna kapitel 9, så ska vi se hur det var. Där i Apostlagärningarna 9 så möter han då den uppståndne när han är på väg till Damaskus. Och sen kommer det till vers 19. Då han, precis det här är precis 3 dagar efter att han har fått den här första uppenbarelsen. Så står det att han stannade några dagar hos lärjungarna i Damaskus. Och han började genast predika i synagogorna att Jesus är Guds son. Och så läser vi vidare, kommer till vers 23. Efter någon tid beslöt judarna att röja honom ur vägen. Alltså hans omvändelse, har vi sagt, ägde rum år 34. Det är möjligt att man kan räkna på lite olika sätt. För vi vet ju inte exakt vilket år Jesus dog. Eller, vi får gissa där lite grann. Va? Men år 34 är rätt så rimligt. Efter någon tid står det sen i vers 23. Och så kommer det till vers 26. När han kom till Jerusalem. Där har alltså gått 3 år. Bara på de 2 verserna i Apostlagärningarna. I alla fall om vi ska gå på de här uppgifterna som vi nu har i Galaterbrevet 1. Och det kan vi göra. Först 3 år senare kom jag till Jerusalem. Och då träffade han Kefas. Och då träffade han Jakob, men inte någon annan. Då är vi uppe i år 37. Och då... Alltså bekymret här är då att när vi sen kommer till, jag får föregripa, det här har jag varit inne på tidigare så ska jag inte fördjupa mig i det. Men när du sen kommer till Galaterbrevet 2, då står det 14 år senare får jag åter upp till Jerusalem. Och det här är då andra gången. 14 år senare, jag har räknat från när, det säger han inte. Men om vi säger att det är från hans omvändelse. Då är det alltså år 48. Då skulle det, och Jerusalems mötet är år 49. Då skulle det kunna vara som jag säger. Att Galaterbrevet är skrivet. Antingen någon gång under Jerusalems mötet. Apostlagärningarna 15 eller innan. Och är det skrivet innan så är det äldsta nytestamentliga brevet som vi har. Det finns bara ett litet problem. Och det är det att i Apostlagärningarna 11:30 så talas det om en annan resa. Den så kallade kollektresan när Paulus var i Jerusalem. Och den nämner han ingenting om här. Eller också är det som jag säger att det här Galaterbrevet är skrivet innan Jerusalems mötet. Och det här är inte Jerusalems mötet som han kommer till sen i det andra brevet. Utan det är kollektresan. Och då får man frågorna, ja men det är ju så många paralleller med Jerusalems mötet. Och här står inte någonting om någon kollekt eller gör det. Dessutom så slår det lite fel på åren och då måste man förklara det där i Apostlagärningarna 11.
Nu har inte det här någon större betydelse för innehållet. Men jag tycker det är en intressant tanke att koppla det här brevet som ju handlar om problemet med de judekristna och lagen och det. Att koppla det till första missionsresan. För han har ju bevisligen haft väldiga problem just på den här punkten. Det är därför han skriver Galaterbrevet. Sen så läser vi vidare i vers 21. Sedan kom jag till trakterna av Syrien och Kilikien. Men jag var personligen okänd för Kristi församlingar i Judén. De hade endast hört sägas: han som tidigare förföljde oss predikar nu evangelium om den tro han förut ville utrota. Och de prisade Gud för min skull. Här finns det två stycken intressanta saker. Det första är det som står i vers 22. När det står då om Kristi församlingar i Judén, så står det på grekiska: församlingarna i Judén som är i Kristus. Det är ju lite klumpig översättning, så att det är väl bra att de har översatt så här: Kristi församlingar. Men det står på grekiska: församlingarna i Kristus. Och jag tycker det är ganska intressant, därför att vid den här tiden och åren innan Galaterbrevet skrevs, under första missionsresan till exempel, så skilde man ju inte på den judiska församlingen och Kristi församling. Ordet Guds församling, alltså den Kristi församling, ekklesian. Även om det finns undantagsvis ganska tidigt, så är inte den kristna församlingen skild ifrån det judiska sammanhanget. Men det här uttrycket, och nu kan det här vara skrivet då 48, det är alltså ganska snart, vittnar ju om att man talar alltså om församlingar i Kristus. Och på något sätt som att han har avskärmat de judar i den judiska synagoggemenskapen som inte tror på Kristus. Det är intressant på så sätt att här, fortfarande har vi ju inte några direkta ordningar för hur en kristen församling skulle se ut. Inga definitioner av en kristen församling eller något ledarskap eller några församlingsordningar eller sånt. Eller åtminstone så ligger det bara i församlingens historiska vagga på något sätt. Det här är ett av de första ställena. Så han är ju ganska tydlig med här att han riktar in sig på de kristna, om jag får tala modernt. För oss kanske inte det här är så svårt att begripa, men på den här tiden ska ni komma ihåg att judar och kristna, alltså de kristna var ju judar så att säga. Det var ju de hedna kristna som var problemet. För övrigt så var man ett. Men här finns alltså en begynnande spricka, om vi ska uttrycka det så. Och det andra som jag tänker, som också vittnar om att det måste ha funnits en ekklesiologi, en tanke om eller en lära om församlingen ganska tidigt, det är det som står i vers 23. Han som tidigare förföljde oss predikar nu evangelium om den tro han förut ville utrota. Om den tro. Den tro, det är ju uppenbart tron på Kristus. Det var ju den tron han ville utrota. Det var inte den judiska tron, och det var inte det att människor var troende, utan det var tron på Kristus. Inom teologin, när man talar om tron inom teologin, så brukar man tala om tro på två olika sätt. På latin så är det fides qua och fides quae. Och fides qua, det är alltså tron i subjektiv mening. Att jag tror, själva tron, att jag kan växa i tro, jag kan ha olika mycket tro. Själva trosakten, det är en sak. Det är inte vad som åsyftas här. Det andra, fides qua, det är alltså tron som ett objektiv lära, om man säger så. Det jag tror på, den kristna tron. Och det är den meningen som Paulus talar här. Han talar om den tro som de kristna hade. Det fanns alltså redan år 48 någonting som kunde kännetecknas som en specifik kristen tro eller trosbekännelse.
Vi kommer ju till Korintsebrevet och en del andra brev så småningom. Och vi har redan sagt det tidigare att Jesus är Herren. Det var den första kristna trosbekännelsen. Men till och med en sån enkel trosbekännelse som att Jesus är Herren, om den finns nu i Korintsebrevet, då kommer vi in en bit på 50-talet. Så att när han talar om den kristna tron här, så uppfattar man att det finns, så att säga, ett paket eller en troslära, eller jag ska uttrycka det. Paulus, han använder uttrycket den tron, alltså den kristna tron, den sunda läran, 122 gånger i sina brev. Och bara i Galaterbrevet så finns det här uttrycket 22 gånger. Så det är inte bara så att jag övertolkar en vers här, utan 22 gånger talar han i Galaterbrevet om den kristna tron. Och sen, fast det hinner vi inte gå in på nu, för sen, nu har vi gjort färdigt det första kapitlet. Och sen i det andra kapitlet, då argumenterar han för, eller lyfter han upp, eller så slår han fast, hur vi nu ska uttrycka det. Och jag har det som rubrik över andra kapitlet, nämligen detta att evangeliet är tillräckligt i sig. Evangeliet är tillräckligt i sig. Kom inte och argumentera om att man måste lägga till omskärelsen. Eller att man måste hålla sabbatsbudet. Eller att man någonting annat måste. Därför att detta budskap om att människan blir frälst av nåd allenast genom tron på Kristus är tillräckligt i sig. Där uppenbaras Guds nåd. Gud uppenbarar sig själv, avslöjar vem han är för oss människor. Evangelium är Guds kraft till frälsning. Och det är det som Paulus inte bara tagit emot, utan som han kämpar för. Herre, vi tackar dig för att vi får del av samma uppenbarelse som du en gång gav din apostel. Som du en gång gav dina apostlar. Herre, det är stort att vi kan se ditt eget väsende. Att vi kan få lära känna dig sådan som du är. Herre, rensa upp ibland oss och rensa upp i oss, var och en och i mig, allt bråte som vill skymma din härlighet. Herre, hjälp oss att få växa i din härlighet. Det är ljus som du har gett till oss hedningar. Herre, vi tackar dig för den här stunden och ber att du bevarar ordet i våra hjärtan. Amen. I månadens video. Varje månad får du en ny fräsch video hemskickad till dig på antingen VHS eller DVD. Du har alltid möjlighet att i förväg avbeställa eller välja någon av de många andra videos som finns i vårt katalogblad. Månadens video kostar endast 150 kronor. Det enda som tillkommer är en fraktkostnad på normalt cirka 20 kronor. Kontakta Symbol TV på 03 02 344 77.